Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om hon nu var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom vad det finns för rimliga beslut som fattats och av vem som ger rimliga förklaringar på många av de olika viktiga citat och avslöjande detaljer som vittnen och andra inblandade har hävt ur sig genom åren. Vi förklarade att det var ett problem som behövde lösas när NATO och USA gjorde allt för att skydda den topphemliga Stay Behind-organisationen i samband med skotten. Vi förklarade att det är den enda rimliga bakgrunden till alla de polisers motsägelsefulla uppgifter och förklaringar till märkligt beteende runt mordplatsen och parets bevakning på mordkvällen. Vi synade också flera av Ingvar Carlssons utsagor och hur han uttrycker sig om andra, vilket leder oss vidare i utredningen. Hur flera socialdemokrater har handlat under åren efter att Olof Palme mördats. Hur Sveriges neutrala hållning i världen rimligen mer handlade om att sälja militär utrustning under denna täckmantel. Även till Sydafrika. Redan sedan förra veckan har Ingvar Carlsson dykt upp i ännu ett nytt och förkofta sammanhang under primetime-tid i mainstream-media för att få så många sympatier som möjligt. Självklart utan att få en enda kritisk fråga om varför han bara åkte taxi in till Rosenbad när han fick höra om Palmes död. Inga frågor om vad hans, bättre om det var en enstaka vettvilning, egentligen handlade om, eller om han visste om Olof Palmes bulvanförsäljningar av Robot 70 till Iran vid tiden för mordet. Det var annars ett förutsägbart och tröttsamt repeterande av Socialdemokraternas storhet, uppblandat med det helt avsiktliga nämnandet av konspirationsteorier i samband med Palmemordet. Att det finns ett parti utan demokratiska förtecken och att den nuvarande regeringen inte har någon agenda. Ni som såg mitt förra avsnitt måste ju ha skrattat under tiden ni såg detta tröttsamma program. Det är förutsägbart, genomskinligt, uppenbart desperat, med samma gamla smutsiga retorik som blivit Socialdemokraternas signum. Det är det som partiet kommer att förknippas med för lång tid framöver. Ingvar Carlssons egna uttalande om att han var tvungen att axla att svensk demokrati skulle fungera i samband med Palmemordet kommer han få äta upp den dagen sanningen kommer fram. Vi får hoppas att han motiverat sitt agerande genom åren, för sina barn i alla fall, om han nu själv inte finns kvar, för att stå till svars för det. Att nämna svensk demokrati samtidigt som statsministern, tillsammans med högt uppsatta före detta polischefer, vid tiden för mordet, smugglade svenska vapen till länder han inte fick, i konflikter som han medlade i, samtidigt som det skeppades stora summor till olika konflikter runt om i världen, det fick absolut inte folket i Sverige, demokratiskt, ta ställning till och rösta om. I denna del kommer vi att fortsätta att summera ihop det enda riktiga spåret som ligger bakom mordet.
Hoppas alla nu släppt polisspåret, alla ensamma galningar och utpekade oskyldiga syndabockar som Palmeskenutredningen och andra har bidragit med genom åren. Hoppas att alla nu är mycket mer mentalt mottagliga för att verkligen förstå hur hela mörkläggningen och mönstret i hur den har genomförts. Det bekräftar att detta verkligen är det riktiga spåret. Speciellt som det i olika sammanhang ska desinformeras med att Sydafrika redan är utrett och det var inte EDK på Arlanda. Kopplingen mellan Sydafrika och mordet skulle vara via en massa högerextrema personer som Alf E, Bertil W, David F och nu senast den helt galna historien att Viktor Gunnarsson skulle ha med Sydafrika att göra. All denna desinformation följer redan det mönster som Palmeskenutredningen redan företog sig 1996 när det under sannings- och försoningskommissionen bara i förbifarten nämndes att Olof Palme mördats på samma sätt. Men vi återkommer mer till det lite längre fram. Det viktiga är att förstå att det var redan timmar efter mordet, när den första oskyldiga syndabocken skulle pekas ut, som man redan hade bestämt sig för att begrava de sydafrikanska säkerhetsagenterna, de verkliga mördarna, rakt ner i mörkläggningen. Det innebar att låta dessa komma undan, mot att de höll tyst om vad de gjort. Det är därför som Anthony White råkade bli identifierad i Säpos lokaler, bara dagar efter mordet. Som ett Säpo-anställt vittne berättat om för Lars Borgnäs. Att det verkligen var en mörkläggning som innebar att vittnen skulle lockas in och tystas ner i Palmeskenutredningen visar den fantombild som användes bara dagar efter mordet för att det skulle kunna göras. Att sedan efterkommande åklagare och inblandade i Palmeskenutredningen tyckte det var ett stort misstag tidigt med fantombilden har sin helt uppenbara förklaring i att de ansåg det vara ett stort misstag. Det var aldrig ett misstag, de visste precis vad de gjorde och självklart var representanter från NATOs högkvarter i Wiesbaden snabbt på plats för att åstadkomma det. Men vad som verkligen belägger att Sydafrika hade motiv, resurser och var de rimliga gärningsmännen kunde mycket viktiga och trovärdiga personer redan dagarna efter mordet berätta om. Vi läser hur Expressen har sammanfattat det hela om de tidiga tipsen om Sydafrika. Men den första tiden efter mordet, den 28 februari 1986, drunknade allt annat i skuggan av PKK-spåret som drevs av dåvarande spaningsledaren Hans Holmér. Under åren som följde har senare spaningsledningar vittnat om hur handlingar legat bortglömda i åratal i tidigare chefers kassaskåp. Det gäller inte minst Sydafrikaspåret där en lång rad tidiga tips blev liggande till början av 1990-talet. Bland de bortglömda tipsen fanns, förutom Lisbeth Palmes tidiga uppgifter om Sydafrika, många av de uppgifter som senare skulle fullständigt dominera Palmeutredningen och mediebevakningen under mitten av 1990-talet. Ett av tipsen som försvann kom från författaren och Sydafrikakännaren Per Westberg som tipsade om att den sydafrikanske mästeragenten Craig Williamson möjligen kunde ha något med mordet att göra. Ytterligare ett borttappat tips kom från diplomaten Sverker Åström som tipsade tidigt, 6 dagar efter mordet, om Sydafrika och Craig Williamson. Liksom FN-ambassadören Anders Ferms tips om Sydafrikamotiv, den 12 mars 1986. Inte heller fick spåret någon större uppmärksamhet när Svenska Dagbladet, maj 1987, berättade om sydafrikanska agenter på plats i samband med mordet och att Palme fanns med på en dödslista över Sydafrikas fiender. Även där pekades Craig Williamson ut. Även Olof Palmes hemliga agent i Sydafrika, som var den som försedde motståndsrörelser i Sydafrika med stora summor pengar för att bekämpa apartheidregimen. När Birgitta Karlström Dorf, som väl känner till regimens resurser och möjligheter, hörde vad som hänt Olof Palme, blev hennes första tanke att sydafrikanska regimen låg bakom, och hon har inte ändrat sig sedan dess. Men det som verkligen blir fokus i detta avsnittet handlar just om alla de belägg som finns för att Sydafrika har begravts, redan från början och under hela vägen. I allt det officiella som händer.
Det här är det viktiga i det hela. Det är Palmeskenutredningens agerande som avslöjar hur relevant och sant som detta spår verkligen var. Det är bara att titta på hur lite det stod om Sydafrika i tidningarna den första tiden efter mordet. Nämndes Sydafrika var det bara i uppradande med flera andra organisationer och länder som kunde ligga bakom. För de som bara tror att Hans Holmér av rent egna privata skäl skulle begrava det spår som senare spaningsledare också begravt, så har ni tyvärr inte förstått någonting. Det som verkligen förklarar att det var en total mörkläggning av Sydafrikaspåret redan initialt är Per Westbergs brev till utredningen, där han till och med namngav Craig Williamson som hjärnan bakom. Det brev som Hans Holmér låste in i ett kassaskåp och som sedan slarvades bort. Det som verkligen ramar in allt det handlar om att Per Westberg, som ju var en av dem som lämnade in det tidiga konkreta tipset till utredningen, inte ens via en fullmakt till andra kan få ut sin egna information från Palmeskenutredningen. Vi lyssnar. Redan några dagar efter mordet i februari 1986 skriver Per Westberg 2 brev till Hans Holmér. Han inleder breven med broder och berättar sen om den person som kommer att bli en av huvudpersonerna i Sydafrikaspåret. Det är samma person som Eugene de Kock kommer att peka ut 1996. Superspionen Craig Williamson. Honom kommer vi att prata mer om. Men 1986 är polisen inte alls särskilt intresserad av Sydafrika eller Pers brev. Det brevet blev aldrig registrerat. Holmér föredrog antagligen att slarva bort det eftersom han hade sitt öga mot PKK och andra tänkbara. Det som Per Westberg hänvisar till är det spår som skulle ta upp nästan all tid hos polisen de kritiska månaderna efter mordet. PKK är en väpnad kurdisk organisation som terroriststämplades under Palmes regeringstid. Och konsekvensen av det är att Per Westbergs brev hamnar i ett kassaskåp och ligger där fram till 1989. Först 3 år efter mordet registreras breven i utredningen. Och 1989 kommer en kriminalkommissarie hem till Per Westberg. Och gav mig en lista på 15 redan av Säpo misstänkta eller tänkbara sydafrikaner. Eller någon rhodesian också. Och frågade vad jag visste, och 7 av dem visste jag någonting om. Ingen av dem hade dykt upp i medierna alltså som namn, utan det här var hemliga. Men 7 av dem kände jag till. Här ska vi stanna upp lite. För eftersom Palmeutredningen numera är nedlagd hade vi hoppats att det skulle innebära en större insyn i utredningen. Hur har de olika spåren egentligen utretts? Vilka beslut har fattats? Men efter en ovanligt lång sekretessprövning är det mesta vi får ut maskat. Alltså, vad är det för typ av grejer som de maskar? Alltså ställen där Per säger sig veta någonting. Typ såhär, det här är en historia jag inte kan så ordentligt. Vid något tillfälle kom det ett par sydafrikanska agenter till Göteborg tydligen. Och det har de maskat. Så vi ber Per Westberg om en fullmakt och begär ut bandinspelningarna från hans förhör. Han vill dessutom själv gärna läsa sina gamla brev till Hans Holmér. Men det vi får ut är hårt maskat. Och som motivering anger polisen att de inte kan garantera att någon annan utom Per kommer att läsa handlingarna. När vi söker Palmeutredningen för en kommentar vill de inte ställa upp på intervju utan mejlar istället det här. Myndighetens sekretessbedömningar i Palmeutredningen görs i enlighet med bestämmelserna i offentlighets- och sekretesslagen. Uppgifter om enskild person i en nedlagd förundersökning omfattas av mycket stark sekretessskydd.
Det här är anledningen till att det finns många uppgifter som allmänheten inte får ta del av. Att vissa handlingar i sin helhet omfattas av sekretess och därför inte lämnas ut alls är inte heller något anmärkningsvärt när huvudregeln för innehållet är sekretess. Deras beslut är överklagat till kammarrätten. Vi backar till 1989 igen, då Per Westberg förhörs. Så att jag kallades då till Åke Röst på Rikskriminalen för det första samtalet, och följden av det var att en kriminalkommissarie som hette Tuve Johansson kom upp till mig och bandade flera timmars samtal. Men inte heller då är polisen särskilt intresserad av en möjlig sydafrikansk konspiration. 1989 har Palmeutredarna nämligen siktet inställt på en annan misstänkt. Det året åtalas den ökände Christer Pettersson för mordet på Olof Palme. Medger du eller förnekar du att det här är riktigt? Det är alldeles fel. Det är alldeles fel. Det är alldeles fel. Här hör vi slutförhöret med Christer Pettersson. Varför skulle jag mörda Palme? Tala om det. Inte ett svar. Finns inte ett svar. För jag har inget motiv och jag har inte mördat Palme. Varför skulle jag göra det? Men för att förstå... Men det är detaljerna från en person som är väldigt insatt i de sydafrikanska möjligheterna, som man förstår precis hur Craig är som person, vilka andra brott han gjort och hur han lyckades att ta sig nära Olof Palme på mordkvällen genom att ta in hur han tidigare infiltrerat ANC och lyckats tagit reda på Olof Palmes roll i det hela. Vi lyssnar. Och då plötsligt så fick han en signal att den framstående anti-apartheid studentpolitiker Craig Williamson, som ingen visste trodde annat än gott om, han visste ett sätt att befria Eric Abraham och sa till Eric Abraham, gör dig redo på nyårsnatten. Då har de här säkerhetspoliserna som vaktar huset, de har druckit, de är yra fulla. Då ska du smyga ut och då står det en vit Toyota om hörnet. Sätt i den. Han gjorde det. Den tog honom till flyget till Johannesburg. Där var Craig Williamson som körde honom genom Sydafrika till Botswana-gränsen utan svårigheter, konstigt nog. För Sydafrika bevakade ju gränsen, men där hände ingenting. Det tänkte inte Eric Abraham på just då. Så att Eric Abraham hamnade i London, men Craig Williamson hade på det viset skapat sig ett alibi. Craig Williamson ansöker om den lediga posten som biträdande chef på IUEF i Genève, som finansieras till stor del av Sverige. Men det finns också de som är misstänksamma mot Williamson. Och man kollade med ANC och ANC var några misstänksamma, men några trodde att det där verkade helt okej. Så att han kom in där. Under den här perioden så har IUEF en svensk chef och Craig Williamson lyckas bli hans närmsta man. Och på så sätt kommer han få ovärderlig input i kampen mot apartheid. Då fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen, Oliver Tambo för ANC, Steve Biko för Black Consciousness Movement. Genom Craig Williamson får apartheidregimen en tydligare bild av Olof Palmes aktiva roll i motståndet. Under slutet av 70-talet arrangerar Olof Palme ett möte för att ena ledarna för de två största motståndsorganisationerna. Det handlar om ANC och så den idag mindre kända Black Consciousness Movement, som till skillnad från ANC förespråkar icke-våld. Det hemliga mötet ska äga rum i London där Oliver Tambo leder ANC i exil. Planen är att smuggla ut Steve Biko, som företräder Black Consciousness Movement, från Sydafrika där han befinner sig. Men Craig Williamson får vetskap om Olof Palmes planerade möte.
Och Steve Biko hinner aldrig lämna Sydafrika. Han arresteras i en vägspärr. Craig grep in. Sydafrika arresterade Biko och torterade honom till döds. Steve Bikos kista förs genom folkmassan och flera har höjt sina knutna nävar mot skyn. Sunday, September the 25th, 20,000 black South Africans came to mourn Steve Biko. Han är den 20:e personen som dött i säkerhetspolisens förvar under de senaste 18 månaderna. The non-violent but militant black radical leader who died mysteriously in police custody. The announcement was greeted internationally with shock and anger. Den sydafrikanska regimen hävdade att han dött efter en hungerstrejk i häktet. Men egentligen har Biko dött av svåra hjärnskador. Han har blivit torterad och misshandlad av polisen. Är det så svårt att förstå att Craig var väldigt inblandad i just de saker som Olof Palme ägnade sig åt? Är det då så svårt att förstå att Craig hade vetskapen om att Olof Palme semestrat på Kreta flera år innan och att det är i Medelhavet, där Craig har sin båt, som han planerar nästa steg, att komma nära Olof Palme? Tänk även på att Craig blev identifierad på plats i Stockholm av ett mycket trovärdigt vittne bara en vecka innan mordet. En vecka innan Olof och Lisbeth Palme bestämmer sig för att gå på bio befinner sig runt 1000 personer i Folkets hus i Stockholm för att delta i folkriksdagen mot apartheid. Några deltagare kommer senare berätta för polisen om ett antal mystiska män som rör sig i foajén. Liksom mycket annat från Palmeutredningen så nekas vi att ta del av vittnesmålen och eventuella PM om dessa mystiska män. Men att de fanns där är fastslaget. Ja, att det ska vara skumma personer med, men det fanns ju säkert som skulle, inte minst från Sydafrikas legationer. Det var ju givet. Per Westberg är på plats. ANC-ledaren Oliver Tambo har rest hit från London för att tala. Och här sitter även, inte helt oväntat, Olof Palme. Och där satt jag ju, på hans uppmaning så satt jag bakom honom. Precis stolen för att vi skulle kunna konferera om det hände var någonting. Och Oliver Tambo som företrädde Sydafrika och Mandela i exil och som ständigt var i Sverige för att vi hjälpte ju klandestint i hemlighet ANC oerhört mycket. Mer än Frankrike, England, USA ihop. Och Palme, först talade Oliver Tambo, och det blev Palme skakad. Så att när han i sin tur strax efter gick upp så såg jag hur han hade ett av UD skrivet tal som var så diplomatiskt men ändå gick långt. Han tittade på det, skrynklade ihop det, la ner i fickan och sen talade han fullständigt fritt. Och det han sa då, det var kanske inte vad alla fattade hur radikalt det var. Nämligen att han sa vi har bojkott av olja och flyg och vapen mot Sydafrika från åtskilliga länder. Men de enda verksamma sanktioner som kan knäcka Sydafrika, det är de ekonomiska, det är att förmå de stora bankerna, Standard Bank, Barclays, Manhattan, Chase Bank etc. att kräva in och säga upp lånen. Det skulle knäcka rasväldet som just det här året, 1986, faktiskt nådde en kulmen av grymhet, tortyr, deportationer i Sydafrika. Vad vi bevittnar i Sydafrika är en ond cirkel av ökat våld i försvaret av en redan Det är endast kortsynthet, en ovilja att se verkligheten som den är, som får den vita minoriteten att klamra sig fast vid makten. Och vi som satt nära var otroligt tagna. Jag måste säga att jag var skakad, jag var nästan tårögd själv.
Genom att deklarera vårt stöd för de svartas kamp och genom att medverka till att isolera apartheidregimen så ska vi ta vårt ansvar för att detta vedervärdigas. Och efteråt var det en lunch där jag satt med utrikesministern och med Thabo Mbeki som en gång skulle efterträda Mandela och Oliver Tambo. Och alla insåg häpna att Palme gått längre än någon västlig statsman någonsin i att föreslå sådana här konkreta åtgärder. Någon vecka senare var han död. Lyssna verkligen på hela serien på Google Podcasts. Vill man bara höra korrekta uppgifter så är det Per Westbergs innehåll som är det viktiga. Vill man höra på vilket sätt som poliser desinformerar och sprider fler rökridåer så kan man ta del av Jan Olssons bidrag i och med gärningsmannaprofilen som helt skapades för att flytta fokus till en ensam gärningsman. Men framför allt Jan-Åke Kjellbergs helt galna historia om det andra Sydafrikaspåret. Så, för er som minns avsnittet när jag, under 10 dagar i somras, drog ner byxorna på Kjellberg, Wall och Hasselbom och minns hur Kjellberg verkligen undvek att svara på frågor om det andra Sydafrikaspåret eller Gunnar Walls hävdande att Kjellberg aldrig påstått något sådant. Trots att Gunnar tidigare godkänt en artikel ihoptotad av Kjellberg och Hasselbom. Som Kjellberg då skrev. Du hänvisar också till det spår som du ligger bakom. Nu blir din kommentar mer än lovligt knepig. Steffo, du har fel utgångspunkt i dina antaganden. Det finns inga spår som jag anser som mina eller som jag ligger bakom. Som Gunnar skriver. Du skriver att Jan-Åke Kjellberg har ett eget Sydafrikaspår som han gärna vill saluföra och undrar varför jag inte nämner att det är på det sättet. Jag förstår faktiskt inte. Det finns ju många inslag i det som kallas Sydafrikaspåret. Till exempel har ju olika personer pekats ut som gärningsmän. Så, här kommer ett klipp för de personerna och även för alla andra som fortfarande har mycket svårt att förstå vilken sida Gunnar och kompani befinner sig på om mörkläggningsskiljelinjen. Vi lyssnar först på bortviftningen av EDKs uppgifter och sedan på hur Jan-Åke Kjellberg själv presenterar sitt egna spår. Sen så blev ju det här, de Kochs uppgifter har ju sen genom åren blivit väldigt, det har ju blivit väldigt misshandlat och feltolkat på många sätt. Det de Koch sa var ju bara att han hade så att säga andrahandsuppgifter. Någon hade sagt till honom att han visste vem som hade mördat Palme, va? Men i stort sett det var det ju bara, inte så mycket mer. Men däremot sen det som jag då betecknar som det andra Sydafrikaspåret, för min del blev ju det betydligt intressantare med en direkt koppling till Sverige så att säga. Som ni förstår blev tips om Sydafrika inlåsta, mörklagda under utredningen, samtidigt som villospåren med den galna österrikaren, Viktor Gunnarsson och PKK fick allt fokus, innan hela cirkusen med åtalet mot Christer Pettersson var den enda möjliga vägen som Palmeskenutredningen tog. Att som hade med Sydafrika skulle gömmas undan. Sydafrika nämndes bara i samma meningar som andra länder och organisationer för att förminska motivbilderna. Även den tröttsamma förklaringen att det måste finnas en lokal koppling för att de skulle ha kunnat genomföra det, eller att det ska finnas belägg från mordplatsen. Craig Williamson var helt hemma i Sverige på denna tid. Haft möten med framstående socialdemokrater och rörde sig i IPAs lokaler i stan. Det behövdes ingen mer koppling. Vittnen vid mordplatsen har till och med uppgett att gärningsmannen hade utländsk härkomst. Det är bara att titta på första sändningen efter mordet från SVT. Allt ger verkligen belägg för att Sydafrika har begravts redan från början. Även Ingvar Carlsson, på senare år, har erkänt att Sydafrika hatade Olof Palme. Den uppgiften har han rimligen haft under hela tiden, men först nu lyft fram. Vad säger då Ingvar om hans egna backning av Hans Holmér, som låste in tipsen om Sydafrika i kassaskåp? Han vet såklart om alltihop.
Ingvar har ju till och med uppgett att vi klarade det. Palmeskenutredningen, med den självutnämnde Holmér i spetsen, lyckades verkligen begrava det verkliga spåret. Det hade aldrig fungerat om inte den socialdemokratiska städaren Hans Holmér tagit befälet i utredningen. Holmér som till och med under tiden blev utsedd till årets svensk. Alla ni som stämmer in i alla förminskningar och minsta nedvärderande kommentaren om Holmérs intellekt har verkligen inte fattat någonting. Han lyckades fenomenalt med det han var satt att göra. Han var dock övertygad själv om att vi alla skulle få facit en dag, med det höga spel han spelade. Han var även väl medveten om vilket straff han skulle få för det han gjort, nämligen livstid. Men i dessa tider av fullkomligt vilseledande information från olika forum, till och med när det gäller Sydafrika, så är det så skönt att allt som gällde de verkliga uppgifterna om Sydafrika redan finns dokumenterade sedan många år tillbaka. Det är i dessa uppgifter som vi faktiskt både förstår vad som verkligen har hänt och i alla de villospår som Palmeskenutredningen och andra experter uttalat sig om som det verkliga händelseförloppet finns att hämta. Det är när man väl hittar korrekta uppgifter och förstår vad som verkligen har hänt som det blir så avslöjande hur en pinsam genomskinlig Palmeskenutredning har hanterat det. Nu när vi har gjort så många avsnitt på kanalen som faktiskt ger en helt rimlig förklaring till varför hela mordet och omständigheterna på mordkvällen mörklades, så behöver vi ha ett mycket öppet sinne för vad som verkligen händer. Vi behöver förstå ett mycket viktigt händelseförlopp. Vi behöver förstå människor, mänskliga samtal och mänskliga motivbilder. Vi behöver förstå helt rimliga, nyfikna och utforskande möten mellan dessa människor. Det finns nämligen ingen större hjälte i att få fram de riktiga och konkreta uppgifterna bakom mordet som gäller Sydafrika, förutom dokumentärfilmaren Boris Ersson. För att det inte ska råda några som helst tvivel om vad Sydafrikaspåret faktiskt handlar om kommer vi att gå igenom belägg redan från 1994 och framåt. Ni vet att de flesta turerna runt mordet har med Christer Pettersson att göra. Det var det som överskuggade hela utredningen under många år. Även om Christer frikändes redan 1989 så fortsatte Palmeskenutredningen med att arbeta på en resningsansökan mot Christer som för den så kallade rättsstaten Sverige skulle avslås 1997. Men det är under denna tid som vi verkligen behöver titta på närmare vad som händer när det gäller Sydafrikaspåret. Redan 1994. Det är nämligen då den stora hjälten Boris beger sig ner till Sydafrika för att filma och möta flera viktiga personer. Boris som redan sedan 1978 varit producent på Sveriges Radio i Luleå, men sedan 1993 sa upp sig för att ägna sig åt filmarbetet kring Sydafrika. Boris uppger själv att det var när han följde UD:s arbete som han blev intresserad av kontakterna med Sydafrika. Boris åkte alltså ner till Sydafrika 2 gånger under 1994. En gång på våren och en gång på hösten. Intressant är även att en av de första han fick kontakt med i Sydafrika var just Per Westberg, som han mötte i Kapstaden. Boris arbete handlade om att försöka få reda på hur offren drabbats under apartheidregimen. Det var när väl Boris träffade dessa människor och fick beskrivet vilka fasansfulla brott de utsatts för, som även Boris frågade vilka det var som låg bakom, och successivt vågade Boris närma sig alla de som genomfört de fruktansvärda dåden. Det var den huvudsakliga uppgiften på våren 1994. Men, för att förstå hur saker utvecklade sig i tid, så var det alltså sedan på senhösten 1994 som Boris riktade in sig på förövarna. Det var då Boris träffade Dirk Coetz, som berättar om mordet på Olof Palme, hänvisar till den forne säkerhetsagenten Rian Stander och även uppmanar Boris att prata med Craig Williamson. Det är då Boris får reda på att Rian har arbetat i Craigs bolag Longreach. Det är i samtalen med Rian som Boris får reda på många saker som är konkreta när det gäller mordet. Och det viktigaste är att Rian har dokument som visar både kontonummer och vilken bank som skytten Anthony White har fått betalt ifrån och vilken summa han fått.
Det är även Rian som berättar att det finns en inblandad till, som heter Paul Asmussen, som fanns på plats i Stockholm vid mordtillfället. Vi har redan lyft fram unika detaljer från Boris uppgifter om att det var svenskar som låg bakom walkie-talkie-bevakningen på mordkvällen. Att det var en kvinnlig chef som de hade haft kontakt med för att lyckas med mordet, som de senare inte kunde få kontakt med. Vilket förklarar både parets vän Antosa och Theo från Kreta. Rian har nämnt Craig Yacht som ligger i Medelhavet, som verkligen förklarar kopplingen mellan Olof Palme och Sydafrika ner till mordplatsen på mordkvällen. Vi har även redovisat hur Rian helt avfärdar att Bertil Vedin skulle varit inblandad i något, och som det sägs i reportaget är det ett utpekande som media gjort. Nu vet vi mer bakgrunden till det. Men denna gång lyfter vi fram en annan intressant uppgift ur Boris förhör. Det är nämligen så att man måste förstå att i samtalen mellan Boris och Rian så finns det även möjligheter för missförstånd och egna tolkningar man behöver väga in i sammanhanget. När man väl vet annan information så blir allt mycket klarare för vad det egentligen handlar om. Det är när förhörsledaren frågar om en anteckning som det blir intressant. Vi läser. OP, Olof Palme, fick pengar via Craig, svarta pengar. Boris svarar. Jo, det skymtade ju fram att det fanns, att det skulle ha. Stander nämner ju då att det skulle ha funnits någon form kontakt mellan Craig Williamson och Olof Palme, och konflikt som gällde pengar och som gällde någon form av att lägga sig till med pengar och att. Men när jag började fråga om det, och jag hade ju då i bakhuvudet den där debatten som fanns om det här college-historien, där Palme blev anklagad för att mygla till förmån för sin son och sånt där ville Stander inte gå vidare, utan det blev bara de här korta. Jag har inga mer detaljer kring det här och själv, personligen, så har jag svårt att tänka mig att Olof Palme skulle ha någon sorts. Ja, det enda jag kan säga är att så här sa Stander. Det som är så bra med Boris är att han är ärlig med hur han ser på det hela och vad han knyter an till. När man vet om att Olof Palme fick ett hus på Kreta i september 1985 medan paret var där på semester, så blir detta resonemang mycket mer rimligt. Jag menar att det bekräftar att Craig ligger bakom hela denna idén för att ha en hållhake på Olof Palme via Olofs vän Theo på Kreta. Kan det till och med ha handlat om just det, i samband med att Olof skulle träffa Theo kort utanför Dekorima? Är det därför som även Rian har tagit del av dessa uppgifter från Craig, för att det var en betydande del i upplägget? Förstår ni att det är på denna nivå man behöver tolka informationen mellan två personer som inte var delaktiga i sakerna på mordkvällen, men som har fått saker berättade för sig, i kombination med de subjektiva uppfattningar som de själva har som utgångspunkt? Lägg till allt detta till din egen kunskapsbank i folkbildningens förtecken. Med denna bakgrund går det att utläsa otroligt mycket från detta förhör, och det är bara beundra Boris i hans formulering av hur säker han är i uppgifterna, eller om han undersökt vidare i detaljerna. Det är bara konstatera att Boris har gjort ett enormt arbete i att samla information på så kort tid, vid dessa osäkra och stressade möten. Sedan tillkommer lite intressanta uppgifter om vad som hände Boris i Sydafrika, men framförallt vad han blev instruerad att göra när han kom hem. Vi läser. Under tiden Boris arbetade i Sydafrika blev han varnad för att ställa obekväma frågor. Han märkte också att han hela tiden var bevakad och förföljd. Hans väskor genomsöktes på hotellet när han var ute och arbetade med mera. När Boris skulle resa hem till Sverige tog han kontakt med ambassaden i Pretoria och bad dessa skicka hem väskan på diplomatiskt sätt, så att inte hans material skulle försvinna. Boris fick hjälp med detta och fick sedan hämta ut väskan på UD. På UD tog Boris kontakt med Pierre Schori som uppmanade Boris att skriva ner vilka kontakter han haft och vilken information han kommit över och lämna denna skrivelse till Palmegruppen. Pierre Schori ville inte att Boris själv skulle utreda omständigheterna kring Palmemordet. Skrivelsen resulterade i den aktuella rapport Boris överlämnade till hans Ölvebro och Palmegruppen.
Är det inte intressant att Boris blev uppmanad av Pierre Schori att inte själv utreda händelserna kring Palmemordet? Kommer ni förresten ihåg vad som hände i samband med att Boris hade lämnat in rapporten? Om det trevliga, ointressanta samtalet med Ölvebro. Vi lyssnar. Här pekas ut ett antal personer med påståendet att de planerade och genomförde mordet. Då blev jag kallad till ett möte med Palmegruppen och det var framförallt Ölvebro som jag pratade med. Och så kom jag dit och så är det ett ganska småtrevligt samtal och han bjuder på lunch och frågar egentligen inte speciellt mycket alls. Your prime minister was too liberal and too anti-South Africa. That is why he died. The South African security police was involved in that. Märk även hur Boris, som fortfarande har kontakt med Rian, kompletterar sina tidigare uppgifter genom att trycka på om att Rian är livrädd för vad som kan hända med honom. Det är genuina rop på hjälp om att få möjlighet att ordna ett avtal om amnesti för honom själv mot att han berättar om mordet. Till och med justitieministern i Sydafrika är fullständigt beredd på att hjälpa svenska utredare om de vill ha det. Hela vägen till Nelson Mandela. Vi lyssnar. Men jag tycker uppgifterna är så pass konkreta så att de förtjänar en rejäl utredning. 2 olika personer har nu påståtts vara sydafrikanernas gärningsman på Sveavägen. Den ene, svensken Bertil Vedin, är utpekad enbart av massmedia. Han finns inte utpekad och nämnd i mitt material. Och mina källor i Sydafrika har inte nämnt honom överhuvudtaget. Den andra som pekats ut är en ökänd mördare och medarbetare till Craig Williamson. Namnet på honom fanns med redan i Boris Erssons material från 1994. The actual chap that, according to the information, murdered your prime minister was an ex-Rhodesian, now Zimbabwe, Selous scout by the name of Ed White, Anthony White. Boris Erssons källa har sagt sig vara villig att träda fram, men kräver amnesti för alla de andra brott han begått. Något som den så kallade sanningskommissionen inte vill ge. Han måste först säga vad han vet. Den nya regeringen har hela tiden varit informerad om misstankarna. Omedelbart efter ANC:s seger i Sydafrika lämnade nämligen Boris Ersson sina uppgifter till justitieministern Dalla Omar. Från sydafrikansk regeringssida så sa man att Sverige kommer att få allt stöd om man vill utreda det här. Dalla Omar gick direkt till Nelson Mandela och hade ett möte med honom och kom tillbaka till mig och hälsade att dörren är öppen, svenskarna kan bara komma hit. Är det sånt som är kontrollerbart utan att veta källan? Ja, det är namn. Alltså, här pekas ut ett antal personer med påståendet att de planerade och genomförde mordet. Det är klart att man måste kunna börja spana på de personerna. Här blir det väldigt rimligt att tro att Palmeskenutredningen gjorde allt för att Rian inte skulle få någon hjälp att ordna något avtal. De gjorde helt enkelt ingenting för att försöka få fram sanningen om mordet. Vi vet ju hur Ölvebro uttalade sig om Rian senare som en informationssvindlare. Förstår ni inte vilket belägg det verkligen är i sammanhanget när ni förstår bakgrunden till alla Rians viktiga uppgifter om mordet skulle fortsätta att mörkläggas? Så, försök verkligen att ta in detta. Många uppgifter som Boris har lämnat om det han fick fram i Sydafrika fanns alltså redan i Palmeskenutredningen 1994. De konkreta detaljerna från Sveavägen. Boris vädjade till hjälp för Rian redan 1994. Men det är först 1996, när bomben släpps av EDK i Sydafrika, som även han fått uppgifterna från Rian, som Palmeskenutredningen intresserar sig för Boris. Det är då han lämnar sitt förhör och redovisar alla sina anteckningar. När man väl förstår att det är Rians uppgifter som ligger till grund även för EDK, då förstår man också vad som händer när Tommy Lindström hinner ner till Sydafrika och utger sig för att vara svensk polis. Och sedan har EDK tappat bort lappen och glömt bort namnet.
Sedan skyller EDK på någon i Turkiet, medan kompisen Castleton skyller på Bertil Wedin. Trots att Rian redan förklarat att någon Bertil Wedin har inte varit inblandad. När man väl läser detaljerna från förhöret så förstår man precis hur det gick till när Boris kontrollerade de här uppgifterna, eftersom han berättar att han hade med sig tidningar från Sverige och just frågade om Bertil. Kunde bara inte Stocklassa ha läst och förstått vad det Rian har berättat för Boris? Att Ölvebro sedan pekar ut Rian Stander som informationssvindlare är just belägg för att hela Palmeskenutredningen aldrig hade tänkt att de skulle ens utreda Sydafrikaspåret. Det är samma rökridåer som fortfarande används för att smutskasta alla sydafrikanska agenter och hänvisa till att det bara är belöningen de är ute efter. Läs Boris dokument, det Rian bara vill ha är amnesti för det han varit med om. Det är alltså Palmeskenutredningen som helt hindrar honom från att berätta vad han vet och vilka papper han har för att fortsätta mörklägga omständigheterna. Läs Boris kompletterande brev till Palmeskenutredningen med tydliga instruktioner om att kontakta justitieministern, Dulla Omar. Tyvärr är både Rian och Boris helt ovetande om vad som redan har städats bort på mordkvällen på Sveavägen. Är då Rian en person som bara hittar på saker? En informationssvindlare? Nej, han har arbetat i Kraigs bolag och känner väl till alla de personer som det handlar om. Han tar alltså otroliga risker för att försöka nå ut med denna information och har verkligen fått ett förtroende för Boris, som genuint nyfiken har försökt ta reda på vad som hänt. Tyvärr förstår inte heller Boris bakgrunden till varför inte Palmeskenutredningen ens beger sig ner till Sydafrika och hjälper till att skaffa fram information om mordet från de personer som han själv träffat och dokumenterat uppgifter kring. Blir det då inte otroligt avslöjande att när väl bomben i Sydafrika briserar 1996 så ska Palmeåklagarens uttalande om att inte ha bråttom ner helt motsäga uppgifterna som Boris tidigare lämnat om att Rian är livrädd för att något ska hända honom. Han är väl medveten om vad Craig och de andra har gjort tidigare. I detta läge har alltså Palmeskenutredningen äventyrat en helt oskyldig uppgiftlämnares liv genom att inte ens bege sig ner och försöka förhöra personen så att uppgifterna i alla fall finns dokumenterade. Jag förutsätter att alla har sett det fantastiska program på TV4 som tog upp avslöjande detaljer om hur det gick till när Sydafrika planerade mordet på Olof Palme. Hur huset på Daisy Farm byggdes med hjälp av stulna svenska skattepengar. Personen som berättar detta har full koll på sakerna. Han var delaktig i det. Han var med och byggde huset. Förstår ni inte vilka förstahandsuppgifter det är? Och ändå tror alltså svenska personer mer på Palmeskenutredningen än de här uppgifterna. Det säger mer om svenskars naivitet och respekt för svenska myndigheter än om att vara objektiv, kritisk och förstå vad som verkligen har hänt. Varför skulle dessa personer ljuga om det? Redan 1994. Erkänna fler brott än de redan varit delaktiga i. Förstår ni inte att EDK redan hade gjort så mycket som ledde till att han fick 212 års fängelse? Självklart nämner han detta då bara i förbifarten, 1996. Därför att det är sant. Man måste förstå de verkliga bakomliggande motivbilderna bakom vad som händer. Men det är även något mycket intressant som händer med media och deras bevakning runt mordet som tar otroligt intressanta turer just 1996 när bomben släpps i Sydafrika. Och här vill jag för en gångs skull lyfta fram Expressens artiklar som jag har tillgång till. När väl Palmeskenutredningen inte tycktes ha bråttom att åka ner var det i alla fall några svenska journalister som gjorde det för att gräva i de nya uppgifterna. De gjorde även ett mycket bra arbete. De frågade exempelvis även vänner till Anthony White om hur han var som person, vilket är väldigt värdefullt att jämföra med vad han själv säger. Självklart finns det uppgifter som redan Tommy Lindström hann plantera, som alla andra det ska skyllas på. Men det säger också något om hur förloppet har utvecklats, innan man frågar ut personerna. När man redan vet vilka de inblandade är, och hur mordet gick till, och att det, till och med i Rians uppgifter framkommer,
att det var svenskar som stod bakom alla walkie-talking på mordkvällen. Det är då man enkelt förstår hur Palmeskenutredningen gjort allt för att dölja sanningen, även där nere. Beläggen blir ännu tydligare när man väl analyserar alla fiktiva vittnesförhör som hållits med de inblandade, där exempelvis uppgifter om att de inblandade inte ens varit i Sverige vid tiden för mordet, trots att de blivit identifierade av vittnen. Men det får vi ta och utveckla en annan gång. Det arbete som svenska journalister bidrar till under de dagar de var där nere, och även att de lyfter fram att Boris egentligen redan lämnat dessa uppgifter till Palmeskenutredningen redan för 1,5 år innan, är mycket korrekta och lyfter verkligen fram hur ointresserade Palmeskenutredningen var att försöka gräva fram sanningen kring mordet. Expressen lyfte även fram alla de vittnesmål om att Craig var i Stockholm vid tiden för mordet. Men trots denna viktiga insats av journalister, som borde varit hela Palmeskenutredningens uppgift, att åtminstone åka ner och höra personerna upplysningsvis, så blir det inte mycket av detta. Och då blir det intressant att försöka förstå varför. Vi får se om vi tillsammans kan försöka ta reda på hur det kan ha gått till, baserat på andra händelser som händer efter det. Till de personer som var med och bidrog till Sydafrika-granskningen vill jag bara säga att vi har sparat ner alla uppgifter på dessa personer, så vi har det inför framtiden. Det är ett led i den stora kartläggningen som just nu genomförs av all media och vilka journalister som arbetar med mörkläggningen för att de ska kunna stå till svars för vad de gjort framöver. Det händer nämligen inte så mycket mer. Alla förväntar sig att Palmeutredningen ska komma framåt i uppgifterna, men när de sedan förhör personerna så skrivs allting av med de fiktiva uppgifterna från förhören. Sedan sitter en polis, Jan-Åke Kjellberg, ni vet han som arbetade på Säpo på mordnatten, och bevakar allt nere i Sydafrika, för att sedan komma hem och vilseleda med sitt andra Sydafrikaspår som vi redan tagit upp. Det intressanta blir att, flera år efteråt, kommer Sydafrika upp på tal igen. Denna gång är det en annan person som pekas ut för att ha varit skytten bakom mordet. Det är affärsmannen Kent Agland som gjort egna efterforskningar, med viss inblandning av Tommy Lindström, och det slutar i att Kent pekar ut Roy Allen som skytten. Att det absolut inte stämmer med uppgifterna som Ryan redan lämnade 1994 avskriver såklart allt som har med det här att göra, men hela denna nya uppgift får ett väldigt tydligt mönster i hur media hanterar dessa uppgifter, eller rättare sagt, de uppgifter som handlar om Kent som person. Aftonbladet står inledningsvis på Kents sida och redovisar att Palmeskenutredningen är intresserade. Sedan börjar Aftonbladet lyfta in pengarna i det hela och samtidigt nämna att Kents tidigare bolag gått i konkurs. Det spelar ingen roll att Kent själv säger att han inte visste att det fanns någon belöning från början. Expressen börjar strax därefter att misskreditera och måla ut Kent som en pengahungrig lycksökare. Självklart kliver någon av Sydafrika-experterna in och ska förringa uppgifterna som han själv har tillgång till, men är mycket osäker kring äktheten i. Allt slutar med att Kent målas ut som en girig bedragare som kommer med falsk information. Är det verkligen då så svårt att förstå att det skulle komma igen i år på Gunnars blogg? Att Hasselbom igen skulle dyka upp med sina karaktärsmördande utsagor som Stocklassa fick smaka på denna gång. Det är nämligen från denna punkt som mönstret helt från medias sida faller in i samma mönster av smutskastning och förminskning som Palmeskenutredningen ägnat sig åt. I alla fall från 2003 och framåt är det tydligt att det bara ska konsulteras olika experter som ska uttala sig om Sydafrika och Palmemordet. Det finns rimligen en uppsatt lista på alla de experter som ska uttala sig i olika frågor. Hasselbom, Kjellberg om Sydafrika, Leif GW om poliser, Lampers om Engström, Wall om allt annat. Börjar inte mönstret bli väldigt tydligt med hur vi alla blivit hjärntvättade genom åren, även när uppgifter av intresse, i alla fall från de verkliga gärningsmännen, lyfts fram? Så vad är det då som gör att Expressens journalister beger sig ända till Sydafrika 1996 för att försöka ta reda på saker, till att tvingas in i mörkläggningen och anpassa sig?
Självklart kan regeringar och myndigheter använda ekonomiska påtryckningsmedel för att fortsätta mörkläggningen, men det finns något annat, som i alla fall händer, som är mycket relevant i sammanhanget. Det är nämligen så att både Expressen och Aftonbladet blir stämda av Anthony White för förtal efter hela Sydafrikabomben 1996. Vi läser. Tidningarnas dåvarande chefredaktörer Kristina Jutterström och Torbjörn Larsson fälldes ursprungligen för grovt förtal av Stockholms tingsrätts jury. Rättens domare friade dock de båda, en ståndpunkt som 2002 stod sig i Svea hovrätt. Sedan kommer alltså uppgiften om att Anthony White tagit detta vidare till Europadomstolen för mänskliga rättigheter för att få frågan utredd. Där frias tidningarna. Vi läser. ECHRs webbplats fortsätter med att de svenska rättsinstanser som tagit upp fallet hade rätt i att det allmänna intresset i att publicera den aktuella informationen vägde tyngre än den sökandes rätt till skydd av hans rykte. Den svenska staten har därför inte brustit i skyddet av VT:s rättigheter, finner domstolen. Allt detta är såklart bara ett spel för gallerierna. Anthony White är utan tvekan den utpekade skytten av Rian Stander. Rian har till och med belägg för vilken summa som Anthony White fick och vilket bankkonto som pengarna har betalats till. Den mycket relevanta frågan blir då, skulle verkligen en iskall yrkesmördare, en slaktare som slaktade, för att använda vittnet Inge Morelius uttryck, ha brytt sig om vad det stod i 2 svenska tidningar i Sverige? Speciellt när det verkligen stämmer och det finns handlingar som belägger det. Nej. Det är rimligen svenska myndigheter, backade av svenska regeringen, som ligger bakom dessa stämningar för att tidningarna ska rätta in sig i ledet. Jag menar att det är dessa stämningar som fått all övrig mainstream-media att rätta in sig i ledet. Det är väl inte svårt att dra slutsatser om att regeringarna redan tidigare lyckats med att påverka rättsväsendet till att peka ut den oskyldiga syndabocken Christer Pettersson för mordet, att de även skulle kunna påverka domstolar att sätta dit tidningarna för att ha pekat ut den egentliga mördaren. Är det då inte rimligt att tro att det faktiskt var hela detta som tystade ner media i Sverige från att fortsätta gräva i det verkliga spåret i Palmemordet? Var det ett sätt att hindra att någon överhuvudtaget ska kunna peka ut den verkliga skytten igen? Vad tror ni annars förändringen berodde på under de år som uppgifterna kring Sydafrika ändrade sig? Tror ni att det har med något pressstöd att göra som även diskuterats i många olika sammanhang? Fakta är att Jutterström sedan blev vd för Statstelevisionen. Var det belöningen för att ha rättat in sig i ledet? Förstår ni inte nu hur avslöjande Palmeskenutredningens agerande är, för att de absolut inte vill ta i Sydafrika, ens med tång? Självklart ska en av de aktiva mörkläggarna slänga ur sig något så raljerande som, om media och Kalle Anka-kostymer, som även det ger belägg för mörkläggande och vilseledande, så kallade experter, har uttalat sig om Sydafrikaspåret genom åren. Förstår ni nu hur påhittade sydafrikanska kopplingar till Viktor Gunnarsson nu ska lanseras i något pinsamt Palmemordsforum, som precis som andra forum börjar ägna sig åt skendebatter mellan personer som inte har en aning om vad de pratar om och självklart inte har några referenser att styrka spekulationerna med. Att någon nu igen ska hänga ut ännu en oskyldig syndabock för mordet, trots att det mycket tydligt framgår av fakta runt utredningen, att Palmeskenutredningen gjorde allt för att inte ens skaffa fram alibin för Viktor. De som han till och med uppgivit under förhören. Det här skrev åklagaren KG Svensson i Expressen 30 juni 1994. KG Svensson menar att Börje Wingren under förhören med Viktor Gunnarsson gömde undan viktiga uppgifter som talade till dennes fördel. Han ville helt enkelt bli den som löste Palmemordet. Han saboterade arbetet hela tiden genom att inte vara objektiv, säger KG Svensson. Viktor Gunnarsson hade bland annat i förhör uppgett att det fanns 2 vittnen, 2 polacker, som kunde ge honom alibi. Han hade träffat dem på fiket Moncherry under mordkvällen. Men det hade ingen brytt sig om att kolla, säger KG Svensson.
Han begärde därför att de båda polackerna skulle efterlysas via tidningarnas telegrambyrå. Men inget skedde. Kort efteråt fick KG Svensson förklaringen. Det hade gått ut en order att inget fick ske utan godkännande från Palmerummet. Jag blev oerhört förbannad. Mina beslut som förundersökningsledare ska inte ifrågasättas utan verkställas, säger han. I det läget skrev KG Svensson själv en efterlysning. Han vidarebefordrade den till TT med hjälp av en kriminalkommissarie som han litade på. Dagen därpå anmälde sig de båda polackerna till polisen. De gav Gunnarsson ett alibi som var så nära 100% som man bara kan begära, säger KG Svensson. Har man inte en klar uppfattning om vilken hederlig åklagare som KG Svensson var, behöver man definitivt läsa på ordentligt i materialet. Viktor Gunnarsson har inget med mordet att göra, punkt. Men det är när sådana desinformerande och vilseledande uppgifter ens ser dagens ljus, som man är så nöjd med att beläggen för sanningen redan finns i materialet. Det går inte att spåna fram några fler omständigheter, när Rian redan 1994 berättade precis vilka som låg bakom mordet, därför att det var hans egna tidigare kollega som låg bakom. Det är det här som gör att man slipper lyssna på fler rövarhistorier i alla galna Palmemordsforum. Det räcker med att skaffa fram uppgifterna från de inblandade. Det handlar om ett enda dokument som har hela beskrivningen av bakgrunden till mordet och de inblandade. Det är nämligen det här som är problemet för mörkläggarna. Att sanningen redan finns där ute, tillgänglig och har funnits länge, vilket gör att det enda de kan göra är att försöka blanda upp den och vilseleda mer för att folk ska tröttna och bli förvirrade och till slut till och med tro på teatermordsiditin. Har ni inte märkt att ingen längre ens hänvisar till verkliga uppgifter i tidningar eller från utredningen? Folk sitter bara och gissar, spånar, spekulerar och desinformerar i alla olika forum. Varför tror ni det är så? Därför att de vet att sanningen nu är framme och det finns någon som har koll på detaljerna, och om de försöker säga annat blir det bara pinsamt om de försöker förvränga materialet. Ni vet väl vad ljudförvrängaren redan håller på med. Anklagar vittnen för att ljuga. Men det som avslöjar allt är den totala ignoransen av de uppgifterna som förs fram på denna kanal med alla hänvisningar till verkligt material. Även i de pinsamma trollryggdunkande kommentarerna på andra kanaler blir det så tydligt när de pratar om Sydafrika, Arnold Sundqvist, Theo, men vägrar diskutera konkreta uppgifter i samband med alla dessa avslöjande ämnen. Pinsamt och genomskinligt för vad det är som pågår. Det är nästan så att det avslöjar hur trångsynta trollen verkligen är, när de inte ens förstår hur uppenbart deras okritiska ryggdunkande agerande blir. Är det inte skönt att veta vad som egentligen har hänt? Att Boris redan tagit reda på det? Är det inte viktigt att vi alla nu ser till att sanningen blir det som blir verkligheten och att vi kan dra nytta av det inför framtiden? Att styrande i Sverige aldrig får möjligheter att mörklägga något sådant igen i Sverige och att alla oskyldigt drabbade kan få sin upprättelse för vad de varit med om. Blir det inte skönt att äntligen förstå hur du blivit hjärntvättad under alla år sedan utredningen lagts ner? Varför podden väntar flera 100 program med att redogöra för det verkliga spåret som hade den allra tydligaste motivbilden för mordet. När de väl ska redovisa spåret sitter de bara och högläser ur tillrättalagda förhörsprotokoll. De nämner inte ens Per Westberg, Maddy Gray eller Borgnäs uppgiftslämnare som var anställd på Säpo och som är den personen som har lämnat 2 nästintill helt avgörande uppgifter från tiden efter mordet, när hon berättar att hon sett Anthony White i lokalerna och att hon hör en Säpo-chef skrika urskuldande att Olof Palme dog som privatperson och inte som statsminister. Är det inte skönt att förstå hur en polis, som desinformerande, velat flytta fokus till sitt egna, det andra Sydafrikaspåret, blir så tydligt avslöjad när han och Hasselbom och Wall fick sina byxor neddragna i somras? Förstå hur den mörkläggande polisretoriken har fungerat i alla år.
Kan ni nu se att det verkligen var lika viktigt att avslöja mörkläggarna och mörkläggningen som det egentliga händelseförloppet och de bakomliggande gärningsmännen? Är det inte en del i folkbildningen som gör att det verkligen behövs dra lärdom av allt det vi varit med om? Mörkläggningen av tv-serien om sydafrikansk inblandning var bara för några månader sedan. Vart är den efterföljande diskussionen om de konkreta beläggen som lyftes fram i programmet? Det är nämligen hela denna hantering av svenska myndigheter och styrande i Sverige som behöver lyftas fram internationellt. Det handlar nästan mer nu om hur moderna västerländska demokratier fungerar, som med medias hjälp håller befolkningen i schack, hur nedlåtande de styrande är i att befolkningen inte kan förstå, inte ens får göra vettiga demokratiska val, om vi verkligen vill medverka till att landet säljer vapen mot tveksamma länder som befinner sig i krig. Men framförallt är det väl skönt att förstå varför spaningsledaren Melander ansåg Sydafrika vara det mest intressanta spåret och att Göran Björkdals fantastiska arbete för att vi skulle få reda på vad som verkligen hände på mordkvällen mot att de inblandade fick amnesti förbyttes i ett locket på från regeringarna i Sverige och Sydafrika. Det är här den viktiga slutpunkten kommer in. Den som, för er egen skull, handlar om att försöka se objektivt på vad som lyfts fram i hela serien på kanalen, men mycket specifikt i detta avsnitt. Försök att ta in detta och fundera sedan ordentligt över ditt eget svar på några väldigt konkreta frågor. De är nämligen fullständigt avgörande för om du kommer att förstå bakgrunden till Palmemordet någon gång. Om du för en stund lägger undan alla fiktiva, officiella sanningar och villospår du blivit matad med genom åren. Om du bara lägger dina egna förutfattade tankar och meningar åt sidan för en stund. Om du väger in alla de relevanta avslöjanden om att det var någon typ av mörkläggning direkt efter skotten, oavsett vad den beror på. Om du faktiskt kan tro på en hederlig poliskommissarie med 39 år i tjänsten och att hans tidsuppgifter från mordkvällen är riktiga och därmed får hela mörkläggningen bekräftad. Om du tror på att det är mycket konkreta tips från Olof Palmes vän och den mycket kunnige Sydafrikakännaren Per Westberg blev begravt i ett kassaskåp bara dagar efter mordet. Om du tror på Carl Colbys uppgifter från Hans Favilliam om att en topphemlig stay-behind-övning på mordnatten skulle kunna ligga till grund för hela mörkläggningen. Om du tror på att Göran Björkdals inspelning om att regeringarna i Sverige och Sydafrika har lagt locket på faktiskt ger rimliga belägg för att mörkläggningen var det som helt förklarar åklagarens vändning inför presskonferensen. Om du förhoppningsvis nu förstår på vilket sätt mörkläggande och desinformerande poddar, bloggar, IT-kanaler fortfarande aldrig redovisar denna viktiga information överhuvudtaget och helt ignorerar när de lyfts fram. Kan du då bara inte se det helt rimliga i att den enkla sanningen kom fram när väl en mycket seriös och trovärdig dokumentärfilmare av ren nyfikenhet reste ner till Sydafrika? Först pratade med offren för den grymma regimens fruktansvärda handlingar, sedan med deras förövare, och då fick reda på otroligt detaljerad information som bara den som har fått uppgifter återberättade för sig, från någon som varit delaktig i händelserna på Sveavägen, kan ha känt till. Uppgifter av en mycket trovärdig källa som till och med hade arbetat för hjärnan bakom mordet. En källa som mycket förståeligt var helt livrädd och inte hade någon som helst anledning att ljuga och som bara ville ha amnesti för annat som han bidragit till under regimens tid. Som aldrig har bett om några pengar för den informationen han har, med mycket konkreta belägg för vilka som låg bakom. Precis samma uppgifter som låg till grund för bomben som år efter bara exploderade i samband med att EDK bara i förbifarten även nämnde att Olof Palme fått samma behandling i samband med mordet på honom. Även detta en person som inte hade något att vinna på att ljuga om saker. Som i samband med uppgifterna erkände andra fruktansvärda saker som dömde honom till 212 år i fängelse. Kan det bara då inte vara den enkla sanningen?
Kan inte de uppgifter som konkret finns i utredningen helt enkelt vara de rätta? Och allt annat bara är en fortsatt mörkläggning och desinformation? Är det verkligen så himla svårt att ta till sig av det? Är det så svårt att helt enkelt förstå det rimliga i det? Är det så svårt att förstå att just det ger svaren på allt märkligt som kantat utredningen under alla år? Är det svårt att ta till sig hur hjärntvättade vi blivit under alla år? Vad är då problemet? Är det för enkelt? Är det svårt att köpa för att sanningen har funnits i utredningen redan sedan 1994? Att den till och med redovisats utförligt på TV 1996? Att i princip all relevant information rörande händelserna runt mordet och detaljerna från mordkvällen redan finns redovisade i ett enda dokument? Att alla andra utpekade genom åren bara är desinformerande rökridåer för att fortsätta begrava den helt enkla och rimliga sanningen till bakgrunden bakom mordet. Som spaningsledare Melander sa på presskonferensen om att Sydafrika är det intressanta uppslaget med en tydlig och konkret motivbild och att det är flera personer som tagit kontakt med Palmeskenutredningen och haft intressanta synpunkter på det uppslaget.